Tjena på er gott folk, Joel här. Ja, idag fyller jag 33 år. Ja, så det är min födelsedag idag. Idag den 27 februari 2019. Ja, så idag är det min födelsedag. Ja, så ni får gärna kommentera grattis kommentarer till mig i kommentarsfältet. Ja, får ni göra. Ja, nu får det så bra. Ja, ska jag ha en riktigt bra födelsedag idag. Ha det bra. Hej då.